Denne gang på GTA 5. Jeg har aldri skrattet så fyr. I hele mitt liv. Kommer toget nå, eller? Oh. Ja. Wow! Vi hamnet precis rett. Jeg så det. Hva skal jeg? Kjør ikke vende. Altså, hva gjør du? Vänta, säger jag. Gå och spisa. Åh! Var det på riktigt? Nej, det var det inte. Nej, det var jag som gjorde det. Ja. Jaha. Alltså. Tåget! Tåget! Nu kommer det. Nu kommer tåget, jag ser det. Vart då? Alltså, där borta. Jag ser det över kanten. Gasa, gasa, gasa! Och vi racer med varandra! Kör inte på för hårt så åker ni bara. Åker upp till det. Men... kolla på mig! Jag ska visa er en sak, att jag kan stå på luft. Behold as I walk on air. Åh jäklar. Vad hände? Vad i helvete? Lokföraren är i tunneln. Nej. Jo. Jag tror det är lokföraren i alla fall. Jo, det är det. Han är halt. Hallå, hallå. Nej. Vänta, ser ni att jag sitter utanför eller? Ja. Jag har aldrig skrattat så fyr i hela mitt liv. Fläpp. Vart har du det då? Ja. Vart är du? Jag står här. Varför dog jag? Ser du att jag rullar ner för kullen? Ja, jag ser det. Jag fastnade en granat på bilen. Jag såg att den landade vid bilen. Sen sprängdes jag. 3, 2, 1. Wow! Vad fint det då! Vad fint det var. Det är ett till tåg här. Nej. Jo. Nej. Här. Du står still. Ja, då ser du också så här osynligt dåligt. Vänta, stå där igång. Jag ska. Nu vill jag se vad som händer här. Jävlar! Va? Och vi flög upp på! Va? Hey, what happened? Lastbil inom 6. Nu kommer det. Vad händer? Oh, jävlar! Makarisa är det... Vad? Vad gör du? Vad gör du? 1976 Nej! Väldigt lika mycket. Oj! Lastbilen, kolla! Va? Den andra lastbilen landade i flaket!